Hej allihopa och välkommen till en ny video. Idag ska vi, vadå Lova? Vara på Zoogiganten och köpa grejer till Gizmo. Ja, vi ska shoppa loss till Gizmo. Han behöver lite nya saker. Så vi går in på Zoogiganten och ser vad vi hittar för någonting. Sen ska vi städa buren och göra fint till honom. Nu kör vi. Ligga. Ni är jättegulliga. Ja. Carefresh ska vi ha. Ska vi se, vi ska ha den mjuka. Jag tror det är den. Ja, den är det. Och sen den här. Och den ska vi ha, ja. Det är lite mer mjukt i hans fötter. Och ja, han trivs bättre i den. Vi brukar egentligen ha det här. Ja, förr hade vi sån där handpassare. Men vi fick en känsla av att det var lite för hårt med hans fötter. Mm. Och så hittade vi detta istället. Som heter Echo Bedding. Som är mycket mjukare. Och som man blandar upp med Carefresh. Så då tar vi de här två. Ja. Vi ska se om vi hittar något godis till honom. Ja. Och om det finns en ny... springhjul. Ja. För hans springhjul börjar ju bli lite raskigt och låta mycket och han tycker inte om det. Jaha. Vi ser om vi hittar det. Ja. Här har de ju hjul. Det är ju sånt som vi har. Ja. Fast de nya låter ingenting. Nej. Vårt hjul låter jättemycket. Jag tror det är ganska utslitet. Vi väljer det största hjulet så att en guldhamster är ganska stor, så har han ett litet hjul så kan de få lite ont i ryggen för de får inte plats riktigt, så de kröker ryggen uppåt. Det är också en bulgula. Ska vi ta denna här då? Men inte lika stor. Är det fint då, denna? Ja. Nej. Eller? Det var inte fint. Vi tar den med bulgula. Vi tar den då. Okej, okay, då gör vi det. Den här var fin. Så nu hittade vi en med mandarin och en hamster galen mandarin. Så tar vi den istället. Ja, den tar vi. Ja, det ser jättekonstigt ut. Typ en paj. En paj. Men någonting med broccoli. Vad är detta? Det ser ut som en pepparkaka. Mm. Det här ser också ut som en morotskaka. Ska vi ta en sån också? Ja. Det gör vi. Vi ser om man tycker om det. Nu är det också kändigt. Det är ingen hamster. Här är en guldhamster. Det ligger nog och sover där inne, ja. Nu har vi köpt massa saker. Någon fin kaka. Ja. Någon pepparkaka. Och nu ska vi hem till Gizmo och göra fint i hans bur. Hejsan på er! Jag och Lova var och köpte lite nya saker till Gizmo, heter han. Och sen bytte jag ut barnet. Så nu har vi Vilda här istället. Ja! Och vi ska göra rent i Gizmos bur och göra lite fint för honom. Vi har fått jättemånga kommentarer på att vi ska ha lite mer strö eller bedding i buren. Men vi har faktiskt provat att ha jättemycket strö i buren. Och han bryr sig inte. Däremot så har ju Gizmo ganska många såna här korkgångar och grottor som vi bygger till honom. Och vi tror att han är ganska så nöjd med det. Mest så att ni vet. Nu kör vi. Han vaknar. En vaken? En stjärna vaken? Han bäddar om. Hej. Tjena. Väcker vi dig tidigt idag? Va? Vet inte jag. Fint i din bur. Vi köpte en sån här liten boll men han tyckte inte om det alls. Han struntade fullständigt i den här bollen. Sen så, vi köpte det här hjulet för, ja det är snart ett år sedan va? Ja. Och vi känner lite att det är utslitet för det skvallrar och bankar och vi får en känsla av att Gizmo inte vill vara hjulet. Han kissar ju hela tiden. Så
Därför så har vi faktiskt köpt ett nytt ljud. Vi ska ta bort det här. Hoppas han blir glad för det nya. Ska vi lyfta på huset? Bilda! Du tog sönder Gizmos gömställe. Bara kastade ner på marken så gick i 1000 miljoner bitar. Förlåt. Du får säga förlåt till Gizmo. Du tog sönder hans... Man kan ha den ändå, tror jag. Är du förstörare? Det blir egentligen. Gizmo, vad har vi gjort? Vad har vi gjort med din bur? Förstör vi allting? Konstigt, va? Där är din matvrå. Han tar därifrån. Så tar du där och gömmer igen. Tror vi ska ta allting mat nu? Ja, det tror han. Där är din matvrå. Han tar därifrån. Så tar du där och gömmer igen. Tror vi ska ta allting mat nu? Ja, det tror han. Det kommer vi göra för den är gammal. Usch. Oj, har du en stor boll? Oj, oj. Ska du inte ta din boll? Din fröboll. Vet du inte riktigt var du ska gå någonstans? Du. Wow. Så vi har satt lite barkgrottor här som man kan gömma sig i. Tycker han om jättemycket. Har du frågat han eller? Japp. Vad sa han? Jag tycker det är jättegott. Det är jättebra. Jättegott. Vi har ju fler filmer om Gizmo på vår YouTube-kanal, så gå gärna in på YouTube-kanalen och prenumerera och tummen upp. Och så har vi ett Instagram-konto och ett TikTok-konto. Okej. Okay. Yep. Nu blandar vi ut Carefresh med det här beddingen så att det blir lite lättare för han att gräva i om han vill. Det heter väl spån, eller så? Ja, men det är ju inte riktigt spån. Nej, jag tycker det. Där kan man springa i. Har du inte sprungit på länge för du inte tyckte om det där med hjul kanske? Så gullig man kan vara. Jag vet ju inte ens hur man springer. Titta, det går jättebra. Är det ett bra hjul? Är det bättre än det förra? Vad tycker du Gizmo? Han testar hjulet. Är det ett bra hjul? Mycket nytt och spännande. Ja. Det är enklare att göra på nu. Vi har gjort massa grottor till att vi kan gömma dig. Jo, där försvann han. Jo. Där inne är han nu, busar. Åh, vad spännande. Ska maten vara här? Jag vet inte. Vad tycker du? Ja, det tycker jag. Så, nu börjar det arta sig här. Vi har fått dit matskålarna. Och så är den precis vid massor med grottor och gömslen som man kan gömma sig, som man älskar. Och sen fått ner hjulet. Ska vi hitta på här. Här är ju ganska brant upp till det röret. Så vi ska fylla på med lite bedding där, tänkte jag. Så nu sätter vi ner hans sandbad. Vi ser inte honom använda det så mycket. Men han kanske gör det på natten. Kanske. Jag har köpt honom en pepparkaka. Vi vet inte riktigt vad det är. Men det är någonting till hamstrar.
kan man tycka om. Vi sätter den där, ser vad som händer. Jättekul. Ja, mandarin. Gizmo älskar mandarin och många hantar gör det. Så han kommer ut nu. Den luktar, va? Då var buren färdig. Den blev jättefin. Vad tycker du? Jag tycker den var jättefin. Ja. Gå gärna in på vår kanal och leta reda på alla andra Gizmo-program. Och prenumerera och tummen upp och kommentera. Och så gå in på Instagram där vi finns, familjen Hilner, och TikTok. Ja. Till dess säger vi hej då!